Jag har ingen ljud in hit. Ljud. Ligger det någonting ute? Nej, vi har ingen ljud alls. Ligger det ljud, Mante? Nu ligger det. Ja, hej och hjärtligt välkomna. Bra, bra, bra. Allting funkar. Tack. Ja, välkomna till Häcken Halmstad. Det är dags för Svenska Cupen här. Det är täta matcher den här eftermiddagen, de här helgerna såklart. Och vi ska